Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Jans Mess Pro. Idag spelar vi back nine på Nässjö Disc Golf. Hål 10 är 160 meter och det är 20 meter höjdskillnad. Johan hamnar in till höger och drar OB i och med att det går en OB-linje där inne. Christian väljer forehand och overturnar den så att den rullar bara några meter ner för backen. Jag får till ett riktigt bra kast med Rive som bara flexar lite grann och kommer tillbaka. Tyvärr har jag inte riktigt längden i mig. Så jag lägger mig, säg 30 kort, 20-30 kort. Christian envisas med sin forehand och testar en gång till. Denna gången får han till en bra flexlinje, men den räcker inte hela vägen fram utan den lägger sig en bra bit ifrån korgen den med. Johan går fram till OB-linjen, kastar en turnover därifrån. Den jäveln håller den där nu. Och den kommer tillbaka fint mot korgen. Han har en putt därifrån i alla fall. Christian får han nummer 3 som lägger sig väldigt fint precis vid korgen. Snyggt. Jag tar min berg X och bara pitchar upp. Man är lite rädd för att gå långt eller rulla iväg från korgen, men den lägger sig fint precis där nedanför också. Johan ser ni till höger i bilden, men jag fick inte med hans kast. Christian sänker putten och går på en buggy. Jag lyckas peta i min för par och Johan då missar tyvärr putten med millimeter. Så att han går ju tyvärr på en trippel på detta hålet. Här har vi hål 11 som då är 101 meter par 4. Man måste rakt ner genom korridoren och sweet spot ligger precis där nere. För sen är det dogleg vänster och ett trippelmando. Så det gäller att man kommer fram rakt och fint. Både jag och Christian ligger jättebra för att komma in och Johan kommer tyvärr lite kort. Vi missar hans framspel till mandot också här emellan, men han lägger bara fram. Jag går för att skippa och den går lite lågt så jag ligger kort för korg. Christian går för en igel. Ett bra kast men lite högt. Inte jättelångt ifrån ändå. Johan har som sagt spelat fram och nu försöker han lägga fram mot korg men prickar ett träd, men han har en putt. Jag sätter en jättefin birdie putt och Christian försöker göra detsamma och det är så nära att han går i, men han tar ett par. Och Johan lägger i sitt par där också. 12:an är också en par 4 men den går väldigt mycket uppför istället, 83 meter. Christian lägger sig mellan träden rätt upp och jag var nära på att jag följer efter, men jag lägger mig bara precis nedanför kullkanten. Johan går lite mer vänster än oss andra och lägger sig lite pinched off från korgen. Jag får till en bra kast med berg och ligger under korg i princip. Johan försöker ta något överstabilt och fejda in. Han ligger en bit ifrån korgen men har en putt. Christian drar en backhand och går jättefint mot korgen. Johans putt går lågt. Tyvärr ett par. Jag ska putta för birdie. Ännu en fin putt. Minus ett. Christian lägger också i en jättefin birdie och Johan går då som sagt för par. Här har vi då ytterligare ett trippelmando och tyvärr tappar jag fotfästet lite så att jag kastar långt över. Och då är det ett dropzone emellan. Christian gör tvärtom och går väldigt lågt men han träffar mandot i alla fall. Sen har vi tredje alternativet och det är Johan som väljer träd istället. Långt in till höger. Vi missar hans framspel men han kastar igenom och träffar även mandot och ligger ungefär 10 meter från korg. Här har ni dropzonen. Tyvärr så slänger jag ut bergen på lite för mycket hyzer och lägger mig en bit från korgen men pin high.
Här har vi Johans tredje då. Och det är ett bra försök, men han lägger sig tyvärr lite för mycket hyzer och till vänster. Christians andra kast. Och ger också det ett försök, men lägger sig också till vänster om korgen. Och här har vi min buggyputt. Fin putt, men tyvärr en buggy. Christian går på par. Och Johan då som också kastar i sin buggy. Hål 14 är 81 meter. Christian griplockar den rätt till höger och tar ett träd. Som tur väl är så kickar inte disken så långt. Jag försöker gå rakt fram istället med en forehand. Men motvinden trycker den mot vänster och jag har ett långt inspel mot korg. Johan försöker en turnover som tyvärr inte går så långt utan den lägger sig en bit ifrån korgen. Christians framspel tar tyvärr ännu ett träd och han spelar fram och lägger sig precis under korg. Johans framspel blev missad filmning och även mitt. Jag ligger precis under björken här vid. Johan missar putten tyvärr för paret. Och jag lyckas sätta den. Så jag går ifrån 14 med ett par och Johan och Christian tar tyvärr varsin buggy. Hål 15, 91 meter, tight tunnel precis längst fram i bild. Jag tar ett träd och kickar långt in höger. Fick inte den fade jag ville ha. Christian ännu en gång lite lågt men ligger mitt i fairway så att bra placerat i alla fall. Johan väljer den alternativa rutten ännu en gång och prickar ett träd mitt i fairway. In i myrstacken men får ett jättefint framspel därifrån. Inte mycket man kan göra tyvärr. Här ligger jag efter första inne i skogen och försöker med en turnover men det blir inte ens i närheten utan jag fadar ut vänster istället. Så jag kör någon slags zigzag på banan. Christian spelar fram fint, ligger ungefär vid korg, cirkel 1. Här försöker jag gå i en pyttelucka och träffa ännu ett träd. Johan spelar fram fint. Och jag, här får jag gå ner på knä för att putta. Så för att rädda en buggy sätter jag även den putten. Jag har haft många fina puttar nu. Det syns spelet inte funkar riktigt som jag vill. Christian för par. Johan för ännu en buggy. Hål 16 är par 3, 85 meter med en ö längst fram kan man säga. Bäcken är OB som ligger där framme. Så antingen ett placeringsskott som Christian gör här eller försöka gå hela vägen över som jag försöker göra här. Ruskig tur med hemmalinjen genom de två björkarna. Det är precis så att disken får plats och jag ligger inte OB. Johan får ett jättefint kast. Försöker placera sig precis innan bäcken. Tyvärr en kick ner i bäcken. Jag ger det ett halv run men ligger jättebra för ett par. Christian gör detsamma. Lägger en hög floating som lägger sig precis under korgen. Och Johan lyckas sätta parputten ifrån OB-linjen. Och även par på mig och Christian. Hål 17 är en par 4, även denna 106 meter. Hånskrattet är för att han sa... Jag skiter i var den hamnar. Så lägger han sig i första enen. Jag försöker en forehand och går sneaky line istället för att följa fairwayen som går mer till höger. Och jag lyckas faktiskt ta mig igenom där uppe. Johan gör detsamma med en backhand turnover. Får ett jättefint kast som tar några grenar men ändå möjlighet att kunna spela fram till korg. Christians framspel lägger sig bara några meter fram. 20 kanske. Medan Johan då har konstig stance men får till ett jättebra kast och lägger sig framme vid korgen. Christians tredje däremot är ett jättefint kast som också nästan går i korgen från vad det ser ut här nere ifrån då.
Jag försöker spela fram en berg ännu en gång för mycket hyzer på den så att den går kort för att kunna putta. Det är ett bra försök, men tyvärr inte. Christian sätter paret. Johan petar i en jättefin birdie. Och jag petar ner paret. Hål 18, sista par 3, 80 meter uppför. Turnover igen för Johan som inte spelar forehand. Lägger sig jättefint. Jag försöker forehand. Tyvärr lite för låg så jag lägger mig mitt i en grop och svårt att spela därifrån. Christian vill också ta en turnover disk. Får den lite för lågt så att den lägger sig bara mitt i fairway men inte så högt upp. Får spela härifrån för att lägga fram sig och göra ett jättebra kast. Jag ska flexa min berg X. Men tar tyvärr lite grenar så den tar nästan stopp i luften. Ligger kort för korg. Johan spelar fram. Ligger fint under korg. Jag har en putt relativt lång igen. Känns som att jag ska sätta den när jag släpper den. Men ack. Så nära. Scoober från Christian. Oh. Som han sätter. Jättefint därifrån. Så Christian. Ett fint räddat par. Johan ett par. Och jag en buggy. Stort tack till allihopa som har kollat på videon. Glöm inte prenumerera. Glöm inte tumma upp. Och kommentera någonting fint. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej.